EU strävar efter ett starkt konsumentskydd och har infört många regler för att skydda konsumenter. Ibland behöver dock dessa regler klargöras. Det är då EU-domstolen kommer in. Allt fler av oss har börjat handla på nätet. Men ibland är varorna vi får inte som vi hade önskat. Ibland passar de inte och ibland ändrar vi oss helt enkelt. Tack vare en dom från EU-domstolen är återförsäljaren inte bara skyldig att ersätta dig för kostnaden för själva varorna, utan även för leveranskostnaden. Du har alltså fått en garanterad rätt att ändra dig när du handlar på nätet. EU-domstolen har också gett konsumenter skydd mot företag som använder sig av betalnummer. Det får alltså inte kosta mer att ringa ett kundtjänstnummer än ett vanligt nationellt telefonnummer. Metoder som innebär att konsumenter informeras om att de har vunnit ett pris, men att de måste ringa ett visst betalnummer för att få ut sitt pris, strider även de mot EU-rätten. EU-domstolen har också många gånger prövat frågor om livsmedelsmärkning. För att se till att märkningen inte vilseleder konsumenterna eller utan grund anger att produkten är bra för hälsan. Tack vare EU-domstolen kan till exempel inte tillverkare använda bilder av ingredienser på sina förpackningar om ingredienserna faktiskt inte ingår i maten. Genom denna och många andra domar har EU-domstolen sett till att vi som konsumenter åtnjuter ett starkt skydd mot otillbörliga och vilseledande metoder.